alla hundvänner! Idag tänkte vi berätta om att jag har varit på en hundkurs, en lydnadskurs, för Kari Rörström. Vi fick testa på några jätteroliga övningar från boken Bästa starten av Maria Brandell och Siv Svensson. Jag tänkte att vi skulle ta och visa lite grann om det. Övningen kallas för Minuten och det går till så här. Vi har 4 stycken koner och vid varje kon så ska hunden utföra ett moment i 1 minut. Eller så många gånger som man hinner utföra momentet bra under 1 minut. När minuten är slut så förflyttar man sig till nästa kon där minuten börjar om. Jag har ju 2 stycken hundar och jag har tänkt köra minuten idag med lite olika upplägg. Med Livlig, min unghund, så vill jag jobba lite grann med olika typer av belöningar. Så med henne kommer jag att starta med att leka vid kon nummer 1. När den minuten är slut kommer hon att få tugga på godis hela vägen till kon 2. Där kommer jag att träna omvänt lockande. När den minuten är slut kommer vi att gå baklänges marsch till kon nummer 3, där vi ska köra extern belöning. När den minuten är slut så ska hon få tugga på godis medan vi springer och vi avslutar vid 4:e konen med en övning som kallas hopp i havet. Med Snö, min andra hund, vi ska snart fara ut och tävla i lydnad. Det var jättelänge sedan. Så med henne vill jag jobba lite grann med våra tävlingsdelar. Vi kommer att starta vid kon nummer 1 med ingångar till fotgåendet. Sen slappnar vi av lite grann till kon nummer 2 med att gå slalom. Vid kon nummer 2 ska vi träna på snabba ligg, för hon är lite slö ibland. Peppar upp efter kon nummer 2 med att köra snurrar fram till kon nummer 3. Och där ska vi jobba vidare på farten med lite snabba ställanden. Sen ska hon få köra en språngmarsch till kon nummer 4 och sista minuten ska vi jobba med start och stopp i fotgåendet. Jättesugen för damerna. Oh.
ganska effektiva minuter. Ja, du var duktig där. Jag gillar den här övningen för att det blir så effektivt. Jag hinner få in så många repetitioner på en väldigt kort tid. Så nu är det bara upp till dig att fundera på vilka övningar vill du köra. Vill du kanske köra ligg? Vill du kanske jobba med att greppa porten för att du håller på med lydnad? Eller är du som jag en rallylydnadsnörd? Så kanske du vill träna på sitt på vänster sida där och sitt på höger här. Lycka till!